Hej på er och välkomna till en ny video. Idag ska jag göra någonting som min kille Carl kommer bli väldigt glad över när han ser detta, när han kommer hem. Och det är att jag ska städa lägenheten. Jag är ju egentligen, jag har ju störst ansvar över lägenheten för att det är jag som stökar ner den. Carl är väldigt prydlig och ordningsam. Jag dessvärre inte lika mycket och stökar ner väldigt mycket. Så då blir han väldigt glad när jag tar tag i lägenheten och plockar undan mina saker som ligger överallt. Så det ska jag helt enkelt ta och göra idag. Vi ska städa lägenheten och ni får hänga med på det. Var mitt litet stöd så att säga. Kan behövas. Har redan dratt igång en tvätt. Men det ligger hur mycket tvätt som helst där. Det ligger även hur mycket tvätt som helst i sovrummet som är tvättat och redo att hänga in. Har man gjort det? Nej. Det är fint. Fint är det. Så, jag tycker vi tar och drar igång med det här. Jag tänker vi ska börja i köket med bänken där. För där är lite disk och sånt. Tar ju diskmaskinen. Jag fyllde faktiskt diskmaskinen och gjorde igår. Det var väldigt bra. Nu ska jag ta ut det och lägga in lite nytt. Det blir bra. Okej, kör vi! Det är nu dags att ta tag i mitt bord. Men vi har en liten inkräktare här. Och det är nämligen Alfons. Och jag menar, inte kan man ju liksom flytta på det där gulliga ansiktet. Han får ju ligga kvar där så länge han känner för. Så vi städar runt honom. Så ska jag och Ofelia åka till Danmark och vi ska på Blackpink-konserten. Alltså, Ofelia följer inte Blackpink eller lyssnar på deras musik, men jag älskar ju Blackpink och det har varit en dröm att få gå på en av deras konserter. Och jag lyckades få tag i 2 biljetter och jag vill ju inte åka själv, så jag bara, Ofelia, du ska med vare sig du vill eller inte, okej? Okay? Så att vi ska åka dit och det ska bli så kul. Och passande nog så hade H&M lite Blackpink merch. Och jag var ju tvungen att köpa mig dels en outfit till konserten, men också den här snygga hemmatröjan. Eller bara, ja, tröja att ha. Älskar ju såna här sovtröja. Oversized. Med bling. So cute. Och sen, det här har jag tänkt ha på konserten. Först har vi den här t-shirten med Blackpink, bling bling, so cute. Och till det, dessa jeansen som också tillhörde den här merch kollektionen då. Och det är dessa jeans, alltså ser ni vad snygga de är? Jag orkar inte, jag dör. Så jag har ju nu en outfit till konserten, alltså ni anar inte hur taggad jag är på det här. Det är dags för mitt kontor, eller? Det är verkligen liksom rummet jag bara öser in allting. När det är typ så här, att jag besök
in med skiten där och stäng för. Men alltså jag tycker ändå att det är ett organiserat kaos. För att jag gömmer ju julklappar där. Jag har lite sopsäckar med kläder. Jag har igår klickat hem selfiepåsar. Så att jag... Förresten, jag säljer via Sellpy. Jag kan lägga en länk till min sida, om man ska säga. Där mina annonser kommer upp. Så kan ni kika in det. Men jag har i alla fall en till batch på gång. Så jag har klickat hem påsar. Men vi får väl ta en kik helt enkelt. Så här har vi ju kaoset då. Det går ju inte att få det kliniskt rent eftersom att jag har julklappar och sånt här. Men vi kan göra lite så gott vi kan. Det är ju bra. Tvätt och det är dags att ta lite paus och äta lunch. Så det blir kyckling och curry. Kyckling och curryris. Känns så skönt att det är rent och fint här. Jag har lite paket här som jag ska lämna in för det är returer. Så att de kommer försvinna sen. Sen här i hallen är det i ordning. Jag har en påse med lite grejer från min adventskalender som ska med till stallet. Sen så är det egentligen det här kvar. Men det här kommer ju ta tills typ imorgon att tvätta igenom allt det här. Men det är på G. Sen så ska Carl och jag tillsammans vika och hänga in tvätt. Men det låg mycket på golvet här i sovrummet innan. Men där har vi rent tvätt. Så det känns jättebra. Skönt. Rent och fräscht. Så det känns skitbra. Det är verkligen en sten som lättas från, vad säger man, bröstet. Att nu har jag gjort det här, det känns bra. Och det gäller ju också att hålla det så, men det gör ju inte jag. Ja. Ja, Kasper, har jag varit duktig? Ja. Ja, du har varit moraliskt stöd. Ja, är du moraliskt stöd? Så söt. Ja, jag tänkte avsluta den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med. Och hoppas ni får lite inspiration av att ta tag i saker där hemma. Förresten, här är min nya ram till tvn. Den är i trä. Jag ska köpa nya luckor till här också. I den här färgen, men det tar jag. Någon gång i början av nästa år kanske. Efter jul och så.
But it's very pretty. Men ja, tusen tack Hurri för att ni kollade. Ni får se tillbaka tills vi hörs nästa gång. Hejdå!